Ja, i den här filmen ska vi ta och titta lite grann på trigonometriska funktioner. Och en trigonometrisk funktion kan se ut så här till exempel. Y är lika med sinus x. Eller y är lika med cosinus x. Man kan också tänka sig att man har y är lika med sinus 2x. Eller sinus 2x plus 5. Man kan ha y är lika med 2 cosinus 3x minus 4 till exempel. Så en trigonometrisk funktion, det är när vi har sinus eller cosinus eller tangens med. Och vi ska ta och titta på funktionen y lika med sinus x och se hur den ser ut. Och börjar vi då med om x är, vi skriver upp en värdetabell här. Vi har y, funktionen heter y lika med sinus x. Om x är 0 grader, då har vi sinus 0. Sinus 0, sinusvärdet hittar vi ju på y-axeln, så sinus 0 är ju 0. Och då får vi en punkt här som heter 0,0, alltså origo. Om x är 30 grader, då vet vi att sinus 30 grader, det är ju 0,5. 30 grader har vi här, 0,5. Alltså 30,0,5. Vi tar 90 grader. Sinus för 90 grader, det är ju 1 här. Och då får vi 90,1. Om sinus 30 grader är 0,5 så är också sinus 150 grader 0,5. Och då får vi 150,0,5. Då har vi sin 150 där, eller här har vi 150. Då tar vi 180. Sinus 180 grader. Sinus hittar vi på y-axeln. Alltså sinus 180 grader är 0. Då får vi 180,0. Ja, och sen kan vi gå vidare här. Vi kan ta 270. Sinus 270 grader är minus 1 här. Alltså 270, minus 1. X-värde, y-värde. Och så går vi till 360 då. Och då 360 grader, då har vi gått ett helt varv. Vi är tillbaka där och sinusvärdet är 0. Alltså 360,0. Och då har vi alltså gått ett helt varv runt och sinusvärdet har ju börjat med att vara 0, 0,5, 1, 0,5, minus 1, minus 0,5, förlåt, 0,5, 0, minus 0,5, minus 1, minus 0,5 och 0 igen. Precis som vi skrivit här. Och tittar man då på, om man då ritar in de här punkterna i ett koordinatsystem och ritar själva funktionen, så kommer sinuskurvan att se ut på detta sättet. För här har vi då, just så att vi ser den, här har vi då vinkeln och y-värdet, alltså motsvarande här då. Vinkeln och y-värdet. Så när vi har x är 0, då är y 0. Då har vi den punkten där, origo. X är 30, y är 0,5. 10, 20, 30, 0,5 har vi där. 90, sin x är 90. 50, 60, 70, 80, 90. Och då har vi toppen här. Vi har 150, då har vi 0,5 igen. 150, då har vi 0,5. 160, 170, 180, då har vi 0. 180 har vi 0. 270 har vi minus 1. 250, 60, 70, då har vi minus 1 här. Och sen har vi 360 grader här. Då har vi 0 igen.
Och då har vi alla vinklarna som vi har mitt emellan här också. Så vi kommer få den klassiska sinusfunktionen. Vi ser här att perioden på sinusfunktionen är 360 grader. Och det är precis det vi får när vi löser, om vi löser en ekvation. En ekvation där vi har, till exempel en sån här, sinus x är lika med 0,5. Då får vi x är lika med 30 plus 1 gånger 360. Här har vi perioden. Och det ser vi på sinusfunktionen, att sinusfunktionen har en period. Vi är tillbaka till samma värde igen efter 360 grader. Eller så har vi x är lika med 150 plus 1 gånger 360. Så där har vi perioden och det ser man att detta är då en hel svängning på en sinusfunktion. Och här har vi 360 grader. Så vi har en hel svängning, en hel period och det ser vi också när vi löser ekvationerna. Typ sinus x är lika med 0,5. Ska vi då titta på en... Och då ser vi att det är sinus x här. Tittar vi då på sinus x plus 2. Ja, vad händer då? Ja, då har jag ju själva sinusvärdet. Om x är 30 grader. Det betyder ju att om x är 30 grader. Då får jag sinus 30 grader i 0,5 plus 2. Det blir 2,5. Så vad som händer här egentligen. Det är bara att man. Sinus 30 grader. 30 grader sinus, då får jag 2,5. Och då ser man det att jag får exakt samma kurva. Men varje värde är två steg större. Alltså den här tvåan betyder helt enkelt att jag skjuter upp kurvan två steg uppåt. Då tittar man på sinus 90 grader. Sinus 90 grader, det var 1. Det betyder att jag kommer till 3 här då. Sinus 90 grader, 2. Sinus 150 grader, det var 0,5 och här är det då 2,5. Alltså jag tar sinusvärdet plus 2. Så lägger jag till någonting direkt efter sinusfunktionen eller 2 plus sinus x så flyttar jag upp hela kurvan. Och då kommer jag få symmetrilinjen här. Eller linjen motsvarande x-axeln då. Helt enkelt att flytta upp hela x-axeln två snäpp och får jag själva sinusfunktionen. Så vi har tittat på sinus x här. Vi har en hel svängning. Perioden är 360 grader. Vi ska ta och titta på en annan funktion då som heter... Så, och så tittar vi på sinus x igen. Och sen ska vi titta på sinus 2x. Ja, vad händer med sinus 2x? Jag löser ju för ekvationen sinus 2x är lika med 0,5. Då får vi 2x är lika med 30 grader plus 1 gånger 360. Och 2x är lika med 150 plus 1 gånger 360. Vad som händer här då är att man delar med 2 och då sa vi det att både gradtalet och perioden påverkas. Vi får alltså x är lika med 15 plus 1 gånger 180. Perioden ändras alltså till 180 grader. Och vi får x är lika med 75 plus 1 gånger 180. Perioden ändras till 180 grader och vi får lösningarna 15 och 75. Tittar vi då på funktionen 2x så ser vi att den svänger mycket snabbare än själva sinus x-funktionen. Perioden, här hade vi perioden 360 grader. Här får vi perioden en hel svängning. Får vi hit 150, 160, 170, 180 grader. Precis som vi får här. Och tittar man på sinus 0,5 då, sinus... Själva sinusfunktionen är lika med 0,5. Då ser vi den här. Det är där. Alltså 10-15 grader. Och det är precis vad jag får ut här.
Sen lägger jag till 180 grader. Ja, då kommer jag hit. Och då får jag 195 grader där. 150, 160, 170, 180, 190, 195 grader. Den andra är 75 grader. 50, 60, 75. Det är där. Och jag får nästa då på här borta. Vilket är 75 plus 180, det är 255 grader. 250, 255. Och nästa får jag här borta då. Så ser man på sinusfunktionen att jag har en siffra framför x:et här. Då kommer, om siffran är 2, då blir perioden hälften så stor. I siffran 3, sinus 3x, det betyder ju att vi skulle dividerat med 3 här istället. Så sinus 3x, den svänger ännu fortare. Och vi får alltså en period på 360. Här fick vi en period på 360 genom 2. Här får vi alltså en period på 360 genom 3 istället. 120 grader. En hel svängning. Kommer vi dit. 100, 110, 120 grader. Fortfarande svänger eller varierar sinusvärdet mellan 1 och minus 1. Vilket det gör på själva sinusfunktionen också. 1 har vi där och minus 1 har vi här. Så man kan säga så här att har vi en funktion y är lika med sinus b x plus d kan vi kalla det. Så talar detta om hur jag kan göra så här så. Det talar om förskjutning. I y-led. Uppåt eller neråt. Om det är plus 2 så är hela kurvan förskjuten 2 steg uppåt. Är den minus 3 så är den förskjuten 3 steg neråt. B hjälper oss att komma fram till perioden. För perioden den är 360 grader dividerat med B. Alltså om det står en 2 där, då är perioden 180 grader, precis som vi fick på när vi löste ekvationen. Och står det en 3 där framför, då är perioden 120 grader. Så en 2 där, då är perioden 180 grader. En hel svängning. I nästa film ska vi ta och titta lite grann på om man lägger till en vinkel inom en parentes här. Eller om man sätter en konstant framför här.